Så här har vi då en låda där det ligger tre högerskor och två vänsterskor. Någon råkar stöta till lådan så att tre skor ramlar ur. Beräkna sannolikheten att det är en högersko och en vänstersko som ligger kvar i lådan. Och här så spelar det ingen roll egentligen om vi tänker att vi tar två stycken skor och att det ska bli en höger och en vänsterskor eller vi plockar bort alla andra skor och så att det bara blir kvar en höger och en vänsterskor. Sannolikheten kan beräknas på samma sätt. Så sannolikheten då på en höger och en vänster. Vi skulle kunna göra ett trädiagram här om vi vill men vi tänker att jag skriver det här direkt. Okej, okay. det första som kan hända det är det att den ena skon är en högersko. Så anta sättet jag kan plocka en högersko bland alla skor är ju från början tre av fem. Det fanns ju tre högerskor och två vänsterskor. Så jag plockar en högersko. Det är sannolikheten tre av fem. Och så Plockar jag en vänstersko sen och Då multiplicerar jag. Då har jag två möjligheter. Två gynnsamma utfall. Och om jag har plockat en högersko först. Då lär det finnas fyra skor kvar. Så den där sannolikheten plus. Och så gör vi tvärtom. Att jag först har en vänstersko Så den sannolikheten är två femtedelar. Multiplicerat med sannolikheten att plocka en högersko Och den är då tre av 4, sådär. Och så sen så tar vi och räknar ihop det här. Ehm, här då så ser jag att 2 och 4 är tal som är jämna. Så 4 går att dela med 2. Så det går två gånger och 2 går att dela med 2. Det går en gång. Och här också 4 delat med 2. Det går två gånger. Och 2 delat med 2. Det går en gång. Så kvar här har jag då 3 multiplicerat med ett. Och 5 multiplicerat med 2, det är 10. Plus då 1 gånger 3, det är 3. 5 gånger 2, det är 10. Så 3 plus 3 här genom 10, det är lika med 6 tiondelar. Så sannolikheten är 6 tiondelar, eller om jag vill skriva det i procent så är det 60 procent då. Så svar. Sannolikheten är 60 procent